Ja, men då ska vi köra. Spelet kan börja. Välkomna! Men en sån massa människor. Får se, vad heter den här stationen? Bollnäs. Ja, det är visst många som ska med tåget idag. Ja, inte lika många som på Stockholm central förstås. Jag skulle bara ut och ta ett blås. Det är så kvalmig luft inne i kupén. Mitt namn är Margit Söderholm. Jag ska bli författarinna. Ja, nu är jag på väg till Järvsö. Det ska vara en fin plats. En kurort. Det är många som reser dit. Ja, jag tänkte att jag skulle finna inspiration till att skriva min första bok. Järvsöbaden heter väl det där kända hotellet. Ja, jag ska berätta något för er. Jag har en man med mig i kupén. En trevlig karl. Han är amerikan. Han målar tavlor. Vi träffades av en slump när jag var och dansade på Nalen häromkvällen. Jag stod i baren och samtalade med en kamrat. Berättade om mina författarplaner och att jag tänkte resa till Järvsö för att skriva. Ja, Hälsingland lär ska vara så romantiskt. Ja, han kom förbi, den här karn som sitter i min kupé. Han hade hört mig nämna Järvsö. Det visade sig att hans släkt kom tydligen därifrån. Han hade en underlig dialekt. Ja, han spelade i den amerikanska jazzorkestern just den kvällen. Underbar jazzmusik. Ja, sommarkvällar kan vara bra märkliga. Det slutade med att jazzmusiken skulle följa med. Ja, med tåget till Järvsö. Hit för avgång! Avplats! Nu måste jag kila. Tjing! Thank you.
för min filminspelning. Hälsingar! Vilka gårdar! Droska! Droska! Varsågoda, stig på! Vi ska till Gävsebaden. Upp i mamma vad det luktar! Det är bara Gävsebaden. Gå inte vägen till fina damer. Anna! Och en snygg kar som kör droska finns det här också. Så trevligt. Ingen idé att ni flörtar med mig, fröken. Jag är gift med barnmorskan i byn. Och till våren ska jag bli far. Om det blir en pojke ska hon få heta Börje. Vad är vad? Pappa led? Det här. Järvse! Äntligen får jag bestiga mina förfäders marker! Min farmor har berättat om dramatiska händelser som utspelas här i byn. Margit, skulle du kunna hyra en liten stuga? Jag har inte råd att bo så flott som på hotell. En timmerstuga. En timmerstuga vore perfekt. Ursäkta! Hej! Hej, jag heter Emma Eriksson och jag driver café här. Och jag hyr faktiskt ut en stuga. Ja, men förlåt, jag kommer ut. Vänta lite. Välkomna till Järvsö. Tack. Mitt namn är Margit och det här är min vän Bill. Vad sa du? Bill, skulle det vara ett namn där? Här kommer han till Göpan Hälter. Shhh! Bryr inte om Charlotta. Hon är som hon är. Jag tycker att Bill är fint. Det är bara lite annorlunda. Jo, ja, men det var ju så att jag råkar ha en stuga som jag tror skulle passa er. Den är utmärkt i nygifta. Nej, vi är inte. Bara förlovade förstås. Ja. Tack, det blir utmärkt. Bill härstammar härifrån, men han förstår inte svenska så bra. Ligger stugan vacker? Ja, den ligger utsikt över världen, va? Och det är stora fina tavlor på väggen blir det. Varsågod, här är nyckeln. Vi hittar stugan alldeles där borta. Det finns en pump på gården också med gott och färskt dricksvatten. Så det är ju nära till affärerna också. Och det går så bra att titta in på en kopp kaffe hos mig senare. Mitt kaffe har gott. Färskmjölk till salu! Färskmjölk! Färskmjölk till salu! Jag köper gärna en kvart! Ja, här har vi mjölkkörskan i byn. Hon säljer sötmjölk. Tack, fröken! Färskmjölk till salu! Hoppas ni ska trivas i stugan nu. Fotogenan för den är nyss fyllda. Ja, men gud, det blir ju perfekt. Jag ska sitta där och skriva. Skriva? Skulle det vara något att göra det? Åh, det är så borskämt. Så ni är skit in och ät ute. Det ska man ta dem. Kom. Nej, men. Ja, men inte så de hör. Billy, vad tittar du efter? Ser omkring över
vägen som leder upp genom byn. Där är hemma det som är vårt. Se er omkring, ni är välkomna hit. Herrar och damer med hatt. Ta för er och vila från arbetets slit. Jag har rum ni kan hyra i natt. Jag har startat kafé, min egen idé. Jag har ostkaka, kringlor och rödvinbärsglass. Lite dyrt, men det kostar med klass. De har varit här igen. Vilka då? Ja, mejeriföreningar. Jaså. Ja, vad sa de? Nej, de... Charlotta, ta disken där. Ja, men och kaffe, ta disken där. Ja, vad sa de den här gången? Nej, de säger att jag inte får hålla på. Att jag förstör för andra bönder och att jag måste gå med i mejeriföreningar. Ja, klart de säger det. De behöver gå ihop för att få mjölken såld till butikerna såklart. Men du lyckas sköta din försäljning själv. Ja, jag gör det bättre själv. Ja, just det. De säger att mjölken kan bli sur och smutsig. Och att folk kan bli sjuka. Och jag som är så noga med diskningen. Ja, men du får ju slita väldigt hårt. Ja, men om du skulle tänka om ändå och sälja mjölken till mejeriet, då skulle jag få tid över till Anna. Gå på dans. Träffa någon kar. Ja, men pappa klarar sig inte utan mig. Nej, visst nej. Pappa. Men förlåt, jag vet ju det. Men jag har räknat på det. Och mina kor, de mjölkar tillsammans. 45 liter per dag. 2 ja. Liter tar jag av till mig och pappa. Mm. Så 43 liter, det säger jag. Ja. 43 gånger 5 öre. Det blir 2 kronor och 15 öre per dag. Mm. Ja, de allra bästa dagarna. Skulle jag säga till mig i ett finger bara 2 öre per liter. Det blir 86 öre per dag. Hur skulle vi kunna klara oss på det? Ja. Ja, men ni kanske kunde skaffa fler kor. Ja, då måste jag ha större fex. Och så mer foder. Och Emma, hur ska jag göra? Om du bara inte hade haft en sån far. Så åtminstone hade haft hjälp. Ja. Jag finner väl på någon råd? Ska du ha hjälp att plocka undan det här, eller?
Ja, gärna, det är stängningsdags nu. Och Charlotta, hon gick väl hem när hon var sur. Fint, jag fick vara med och skvallra. Siento lo grande, eres el siento, eres el viento. Ven, Madonna, ven, Madonna, ven. Eres. Mamma har det smått. Se. Har du förklarat Härjestad Bonagrin? Jag gick ner till Älva och drog något skott tvärs över. Hade jag tur så träffade jag någon. Hörde du fram med den där, de där som man blir fläckande, ni ser bra. Nu ska vi ta oss lite. Pappa sitter här super igen. Har du redan varit den här gången? Svara! Ge härifrån mot den. Hålla på med det här barn. Ser ni mitt på dagen? Men vi skulle ju vara. Tjäna penningan i år, va? Då är det stolt över mig, va? Påhugg ben är det. Får hugga ben? Va? Jag som är så snör på ben. Den står med getter och mättar från Sölmen, va? Hugga ben. Du luktar så illa så att getten har snart flyttat härifrån. Ja, livet är inte lätt. Men jag måste vara något roligt. Ja, utom för mig. Hur snäll du, Elin. Ja. Du sviker mig inte. Hur snäll du. Men du ser li i käften så ingen karl vill se ord. Jag tänker inte upp. Tillbaka. Jag menade inte allvar. Nej, men den är er. Nej, men ta den tillbaka. Jag vill inte ha den. Hur går det med arbeten då?
Jo då. Det går väl bra. Man får som man klarar sig. Din mjölk är den bästa. Ja. Den kommer från korna. Vi får hälsa och tacka. Säg du. Det gör inget. Du verkar inte vara som de andra. Jag är väl lite mer än någon annan. Förresten så måste du nog gå nu. Men vänta. Ta med lite mjölk innan du går. Tack så mycket. Elin! Elin, var är du? Elin! Jag går och ser efter effekten. Ja, sliter nog säkert med skurrinken som vanligt. Någon kan väl inte ha glömt bort på templarföreningar? Det är som en annan tid. Om jag kunde så skulle jag måla av er. Ja, jag ska be Bill göra det. Jag undrar vart han håller hus. Alltså det är du som är här med den där Bill. Ja, om jag vore du skulle jag hålla in honom lite bättre. Nej, jag vill leva enkelt och modern. För mig är friheten viktig. Frihet är viktigt för min kreativitet. Jag gör mina egna små utflykter. Jag lever i frihet. Bunden, enkel och smart. Är min när om din när du hans, har du honom i din romans. Åh, det är rart. Älskande er vill jag ha. Lev och var fri som en vår. Rösten här inne. Lev och var fri som en vårmelodi. Kvinnor med modiga sinnen. Lyssna till rösten.
festen där inne. En utflykt i grönskan för kärlekens skull. Det sköna förförande ord. Här finns det plats att sitta. Kom här. Ja, då ska vi se. Vad får du lov att vara, fröken? Kanske en sockerkringla till kaffet? Eller vad sägs om nygräddade sandkakor? Tack, tack. Idag har jag hittat en ny filmmiljö. I september kan vi börja inspelningen. Så bra, Ivar! Hälsingar kommer att bli en succé på biograferna. Ja. Det tvivlar jag inte på, men det är du som gör den. Du kommer att bli fin i huvudrollen, Raring. Mörst, var en älva drog i skötna skott. Haha, hade du en jacklycka då? Ja, du så träffar jag en särgista bor. Särgista bor? Vad är det för fåglar? Ja, det är några riktiga sprättuppar med minimal förstås. Så välkomna kära gäster, sätt sig ner nu. Släppna av. Välkomna till den här musikstunden på mitt café. Idag så har jag den stora äran att både bjuda på levande musik och senare i afton så blir det dans. Men först så vill jag presentera för er Järvses egen stolthet. Gå templa flickorna! Med skor, vi undom en storm, han är skala.
en dömde det vassare man jag är. Ja, turisten då. Det ska jag bara ta om. Dröper penningar ur dem. Och är man vrid som en vridisk trasa och är fin fin på affäret. Ah, jag tycker det vassare man kan vara i Ljusdal, ja. Och det kan man ha sin elektriska badkar och modaliteter. Vi klarar oss ändå, eller hur? Charlotta, min lilla turturduva. Den där melodin. Driver dag faller regn. Driver dag faller regn. Så vackert. Det ska jag komma ihåg. Jag gör det! Vi kommer gärna till Stockholm och sjunger om man vill det. Jag har just upptäckt det musikaliska undret i Projektra. Ja,
pappa, nu går vi hem. Ja, men jänta, jänta, vad gör jag för? Nu går vi hem. Ja, men lugn dig. Ja, men jag begriter dem. Erik, vänta, Erik, inte ska du gå hem eller bara för att han är så... Gå hem med henne. Det blir dans nu. Nu blir det dansen. Dans? Jag vill dansa den swing. Ja, men vi dansar ju bara vals och mazurka och aldrig. No problem. Jag kan lära er. Jag är från Amerika. Tänk om se turister dansa. Ja, jag vill lära mig Charlie Stone. Och Lambert Berg. Margit, kan du sätta kvar en ny stenkaka? Det gäller att lösa your hips. Så här då. Ni har sett, eller hur? Ut i vimlet en figur. Han har lätt för att le. Klarinetten har han med. Var han kommer, var han går, alltid lika glad. Samma hälsning jäntan får på sin promenad. Hur står det till? Har det hänt någonting? How do you do, Mr. Swing? Din sista slager känd här omkring. How do you do, Mr. Swing? Kanske vi ses en annan gång. Thank you.
stjärtkapare på Skärsrasågen. Så ni stjärtkapare? Till nyår ska ni gifta oss, Arne och jag. Elin! Hej Elin! Hej! Hur visste du mitt namn? Ja, jag hörde mig för lite. Förlåt för senast, det var verkligen inte meningen att tränga sig på. Nej, det gör inget. Jag kan inte dansa så där som du kan. Jag orkar ännu inget mer. Jag är helt slut. Såg du vad bra på dansen en swing? Ja, det såg jag. Jag måste gå hem nu. Jag ska upp tidigt imorgon och... Ska du? Jag skulle vilja att du stannade en stund. Nej. Låt mig gå. Kom så dansar vi igen. Vad jobbar den där Elin med? Mjölkekor. Men hon arbetar extra med Järvsöbaden som baderska på lördagen. Baderska på Järvsöbaden? En så rolig idé. Vi kan korv och lotter för att köpa där borta. Vi kan gärna försöka, men det är bara vackert som ni vill åt det hållet.